Okej, nu är det fyran. Det är alltså Genesis 28. Okej. Mm. Ja, jag tror att det är 13. Men låt det stå, låt det stå. Okej, och sen, okej, vi läser först högst ut det här först. Det blir så. Annie. Okej, Annie. Och då hoppar vi till ut. Aleph. Efter det här får jag fylla dig på kaffe. Jag ska nästan glömma. Det är så pass gott. Annie. Så. Det där nere brukar man göra längre än det där uppe. Mm, absolut. Också. Det är bara för att hon ska veta vad du har skrivit. Absolut. Så hon inte... Annie. Mm. Okej. Annie. Annie. Betoningen på sista om det inte står något annat. Annie. Annie. Vad kommer sen då? Och sen kommer... Guds namnet Adonai. Mm. Mm. Och det skriver man bara utan vokaler. Mm. Och så man vet där. Är det verkligen så? Läs ut dem. Okej. Okay. Det här är alltså... Nej, Adonai. Du vill att du ska läsa ut som Adonai? Nej, läs ut vad du skrivit för bokstäver, konsonanterna. Okej. Okay. Jod. Mm. H. Mm. Jod, H. Nej, det är inte jod sen. Just det. Usch. Slav. De är ju lika, så där måste man hålla reda på hur långt benet är. Och det blir ju, skulle man sätta Jave, Jave står ju i många texter. Många tycker att det ska uttalas så. Mm. Och Jehovas vittnen har ju Jehova. Och vokalerna från Adonai till det här, det har blivit lite annorlunda. Det är ingenting ont om de, om Jehovas vittnen. Men man vet ju inte hur Jesus uttalar. Nej, vi vet ju så ändå. Så de har ju inte fel. Man kan inte säga att de måste man säga också Jesus är fel. Och, och sen är det, detta förmodligen någon slags verbform, men det kommer någonstans långt fram i kursen. Mm. Okej. Okay. Och det är exegetik, det kommer nästa. Mm. Vad betyder detta nu då? Att det, eller alltså, det, alltså ordet var ni. Mm. Alltså du. Jaså? Nej, inte. Men det var att ta det. Du var att ta. Det hade vi ju förra meningen. Jag. Mm. Okej. Okay. Ni, jag är Jehova. Ja, eller Herren. Jag är Herren. Jag vet inte om hon tillåter att du säger Jehova. Jag vet inte. Du får fråga henne hur hon vill att du ska jag säga. Jag är Herren. Ja. Jag tror man brukar säga Herren. Okej. Okay. Jag är Herren. Okej, okej. Okay. Nu transkriberar jag det då. Okej, okay, vi börjar med det här. Jag. Höger öra. Och sen kommer ett A. Är det ett långt A? Nej, för det stödjer bara H1, så det är bara ett låtsas A. Det stödjer inte något H alls. Nej, men Alef. Det stödjer bara Alef. Ja, vad gör vi då då? Då är det ju egentligen ingen vokal. Nej, utan då lite skägg. Upp i luften. Okej. Okay. För det egentligen är det ingen. Okej, ytterligare. Men måste ju på något sätt markera. Okej, jag börjar fatta det långsamt. Väldigt långt. Okej, och sen kommer ett N och sen en I. Så. Annie. Annie. Mm, coolt. Och sen det andra, det får du skriva ut i H. Du får fråga henne om hon vill att du ska transkribera det. Om... Så, vad ska vi? Transkriberar konsonanterna. Okej, okay, vi gör så. Jod. Jod som vi ser så här. Just det. Mm. Ursäkta, som ett vanligt y som yxa. Ja. Fast så. Det är ju inte yxa utan det är jor. Jo på engelska. Mm. Mm, så. Och sen kommer ett H. Och sen kommer ett V. Ja, men nu är det inte bett utan det är vav.
Nu kan man ju tro att det ska stå det där när du skriver B utan punkt. Vav svenska, det heter wow för i världen. Ah, just det. Så. Oj. Ja, just det. Nu kommer jag på det. Just det. Så, nu har du skrivit precis de konsonanterna som finns där. Jag vet. Ja, eller vad det nu är här. Annie. Coolt, Annie. Coolt. Och då tar jag kanske ska bjuda dig på kaffe. Är det dags? Är det dags att... Ja, är det är helt upp till dig. Eller ska vi skjuta upp det lite? Kaffet? Ja, nej, jag kan dricka kaffe igen. Okej, jag gör en kaffe nu. Gärna. Jag har fått tillbaka nummer 4.